Kom igen. You're done? We cool? Trevligt. Okay, jag ska bara se vad som finns här. Silo access. Thanks. Cool. Hoppa upp här. Åh, oh, coolt. Åh, oh, här vill jag inte ramla ner, tror jag. Good enough. Save. Vad finns det här inne? First aid station. Nice. Ja. Chamber empty. Charger. Inte chamber. Det är något annat det. Inåt. Okej. Okay. Hello. Den kunde jag använt. Det var skoj. Synd att jag inte såg den först nu. Jag är osäker på vad vi ska göra. Vad vi kom hit för. Vi går hitåt och kollar läget. Watch your step. Vägen. Frågan är om den ska, om jag ska hitta en annan väg nu, att det var, kan det vara så enkelt att jag bara ska till andra sidan här förmodligen. Så då så. Ja. Och det var här. Det här är andra sidan tror jag. Ja, precis. Då så. Så det är hit jag ska. Jag vet inte vad jag ska göra här. Jag har first aid room. Här går jag upp. Bra. Manual override. Där. Cool. Varför fastna i saker här? Cool. Jag tror att jag... Precis. Sprua ner dem. Like countersnipe. Roger. Who's Roger? Where am I go? Ah. He dead. Hur tar vi oss upp? Hur tar vi oss vidare? Här fanns det en steg, är jag blind eller? Vill typ spara här.
Men... Jo, det är bara... Då tar vi oss till den här stegen. Oj, oj, oj! Det där kunde ju bli bättre. Tar oss hit, så tar vi oss upp och sen var han ju... Här. Där är han. YOLO! BAM! BOOSH! You dead! Jag vet inte om jag vill launcha raketen när jag är här. Var ska ni någonstans? I'm assuming this is a thing. Fast ändå inte. Men lägger den där bara så länge. Vad är det som inte funkar? Rocket secured. Här på varje nivå finns det ett lock som jag måste öppna. Vi tar med oss en sån här och se om det påverkar. Vi tar med ner igen. Var kommer jag ifrån? Någon steg här någonstans. Där. Whoops. Jag tror inte det här spelet är gjort för att man ska... Nej. Okay. Silo access. Men för... Fuck. Got it. Du tar mig ner... Jag får inte gå ner igen. Den är lite jobbig. TBH. Nu är det bara... Jag har bara låst upp en nu. Eller hur? Precis. Jag tar mig ner igen då. Utan att typ ta livet av mig. Här var jag en. Kan jag parkoura ner eller? Parkour. Så... Jag vill till den där stegen. Hur kommer jag till... Jag måste börja låsa grejen nerifrån. Jag ser om jag har någon autosave. Shit. Okej, jag kan låsa upp den igen. Tack och gud. Got it. Så här nere börjar vi. Men här är första locket tror jag. Ja. Så. I am so smart. SMRT. I mean SMART. Jo, nej. Så. Sen tar jag mig hit till den stegen. Så. Gotcha. Save. T. Jag tror inte jag vill vara här when this goes off. How do I
Nu tar jag mig vidare här nu då. Ska jag gå ner igen? Ah. Kom igen. Thank you. Njom. Stopp. Eller all the juice. Nice. Då rullar vi vidare på vårt äventyr. Loading. Likadant som här. Det här kommer bli... Det här kommer bli kul. Cacti. Det där var jobbigt. Kan du bara spränga så där? Okej, det gick ju bra. Så. Nu borde vi vara safe. Yes. Mitt internet dog, what the fuck. Det är inte så, eller, det känns som att typ internet, folks internet dör inte lika ofta längre. Som, eller, jag vet inte om det är ett what the fuck moment riktigt. Nu då. Var ska vi? Oh. Ah. In pja. In pja. So, who is this guy? Freeman. They say he was at Ground Zero. The science team. Yeah. What? Think this guy is possible? Nu frågar om jag kan. Kan typ. So, who is this guy? Freeman. They say he was at Ground Zero. The science team. Yeah. What, so, you think this guy is responsible? Gick inte. Ah, guess I'm going guns blazing. So... Aha, han... Save. Okay. Ah, så det kommer nära. Jag måste aima. Var är folk? Boom. Maybe this works?
Men kom igen, wonky nades. Han hade en lampa runt sig. Kan jag gå upp här och se honom? Cool. Det var någon som droppade medkits här borta, var det inte det? Men kom igen! Han. Jag ser honom inte. Så, nu måste vi hitta HP. Kan vi gå ner igen? Kanske vi kan. Alltså lite mer i alla fall. Ja. Jag tänkte om jag fick göra om det här nu, då hade jag blivit sur. Men, var det han här borta? Andra på HP. Joink. Thank you. Här är rocketen, är det inte det? Vi ska in i kontrollrum och trycka på en knapp. Men det är inte här. Where is it? Control room security clearance level 4. Hmm. Vi kom härifrån. Jag har dock inte varit här. Where do we go? I det gamla kunde du bara haxa typ här bara. Boop. Så här, okej. Okay. Found it. I didn't sign off for this shit. Monsters, hell yeah. But civilians? What is this damn operation anyway? Om jag inte var ett okej. Gazum, gazum, gazum. Jag vet inte varför, men din röst är väldigt avslappnande. Nice. Det är asgött att höra. Vill vi trycka på den knappen än? Det här är sånt oklart företag. Black Mesa. Se. Nu får vi. Vet du vad? En sekund bara.
Det är skönt att sträcka lite på benen, men också ja, få lite näring av något slag. Näring, det är socker bara. Men jag har lite iste och jag börjar känna mig varm och typ törstig. Och då tänkte jag, då gör jag vanligt te också. Som kan stå och dra medan så jag försöker organisera bordet lite nu, så att jag inte har sönder saker, men ändå har saker nära till hands. Sådär. Det var där. Sen har vi ett glas. Det är trevligt. Ja. Också värt att notera. Twitz. Twitzglas. Trevligt. Okej. Nu skjuter vi ut den här raketen. 20 seconds remaining. 15 seconds. Nej, det är iste. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, boom! Cool. Pretty darn cool, lads. Use effect. Okej, okay. Hur länge pallade de? I heard something. Där försvann den. Världens snabbaste rocket, alltså. Nu öppnades den här dörren. Trevligt. Save. Åh, det här ser bra ut. Hit vill jag inte. Det är lite rök här efter raketen. Okej. Fanns det någonting annat jag kunde göra eller? Ja. Ah. Det här. Kan jag typ göra mig själv till ge mig själv security clearance? Where do we go from here? Ah, så, right? Vi kom därifrån, nu har den här öppnats. For no reason. Come on. Swing, bada bada. Boop. Okej, nu är det det här, okej. Okay. Jag kommer inte ihåg det här alls. Jag vill ta mig ner utan att dö. Det vill säga, jag måste landa på den här. Se om den kommer ta skada av det. Det gör jag. For science. Cool. Okej, vi testar om jag kan hoppa. Hoppa här då. Nope. Men jag kunde, det fanns en steg ner. Trevligt. Kan du klättra i stegen, bror? Probably not.
Ah! Det här är så Resident Evil-igt just nu alltså. Jag tror jag gör så här. Jag har så mycket skott. Remake på Half-Life. Ja, typ. Eller det är ju en remake, det är bara att den är... Den är community-made om jag förstår rätt. Det är inte Valve själva som har gjort den. Men den är ju, precis, det är som att spela... Alltså det är som en kombination av Half-Life och Half-Life 2. Alltså, vi kan ju bara ta den här och git. Jag tror inte det är något pussel här. Vi testar. Jävlar, vilken avancerad bil det var. Satan vad fort vi åker. Damn. Jag vet inte vad. Säg ja. Det där var coolt. Oj, hit vill jag inte. Väl hit. Kom igen. Kan jag bara få vatten. Vad heter det? Luft. Andas. Scheisse. Det här är ont. Jag fick tillbaka och hoppade direkt. Interesting. Så jag vill upp här nu. Ja, men kom igen. Hur jobbigt är det här, eller? Det här sög ju. Måste jag upp här? Jag är så wonky! Kan jag få... Nej! Tog jag inte upp... Jag tog inte upp den här väskan man slänger. Jag testade den och sen glömde bort att ta den igen. Fan. Hur... Hö. Testa då. Får vi dra ner hit, då är det samma sak igen. Eldor? Bort. Bort! Allt! Okej. Okay. Det gick sådär. Nu är det dags för ett pussel. We need the water to rise. Lustigt att jag spelade Half-Life Source. Blue Shift och Opposing Force för några dagar sedan. Ja, Half-Life Source, det är ju... Det gjordes ju precis när Source-motorn kom, eller hur? Och det var så här... Det var ingen större skillnad mot Half-Life 1 jämfört med typ det här. Eller hur? Alltså att Half-Life Source är från typ 2004. Det här är från 2015. Om jag minns rätt. Okej, var ska vi? Nu är det folk som skjuter på mig. Titta på mig då. Jag glider bara att jag går. Sjukt irriterande. Aim punch. VM. Still. Stand still. You son of a bitch. Sluta. Okej, okay, bra. Waste of ammo. Vad är det jag ska göra här ens? Hurt. Okej, okay, det är nog så jag ska göra. Achievement unlocked. Whatever that means. Kan jag få... Alltså här är det skummaste. Fruktansvärt. Kan jag komma över här tror du? Tror vi. Nej, jag tror inte det. Men. Det kom ju... Mm. Ah.
Can this be a thing? Kan den här vara wonky för att den går att lyfta på något sätt? Om vi har flera... Det här är väldigt Half-Life 2. Om det här är så det funkar. Om det där lyfter upp den här bron. Vi behöver fler sådana där luftkuddar. Det här är direkt taget från Half-Life 2 i så fall. Det verkar inte som att det gör en skillnad. Det är katten om det här är en skillnad. Vad tror vi? Är det där korrekt? Kan jag få komma ut här? Tack. Vad fastnar jag i? Jag fastnar i allt.